Lite mer övergrund mot mig bara. Det är bra. Ja, men för mig är det helt centralt att leva som jag lär. Och jag handlar ju återbruk och försöker att återvinna och återanvända. Och att då också visa att återbruk är något som passar även till fest, inte bara till vardag. Och det kändes ju jätteroligt att just vi fick den uppgiften. Men också ett sätt för oss att visa hur ett socialt företag inom Stockholms Stadsmission kan bidra till en mer hållbar framtid. När man tittar på klänningen så kan man se att en del, man kan se vår arbetsmetod faktiskt i kjolen till exempel, att man ser att olika patchar av olika tyger som då kommer från gamla skjortor. En skjorta är Alice gamla skjorta som hon har använt och till och med lagat själv, och till slut har det nu fått bli till ett nytt plagg. Det känns jättehäftigt att få göra någonting som inte nödvändigtvis andas återanvändning av plagg i dess vanliga bemärkelse, utan att det faktiskt är, man kan göra vad som helst, att remake är processen, men vad som helst kan komma ut. Ikväll kommer du förmodligen att betygsättas med getingbetyg på din klänning. Vad tycker du själv? Hur många getingar? Det här är alla getingar som kan överleva på den här planeten. De ger mig högsta betyg för den här klänningen.